om Oktoberfest. Skulle ju arrangerats nu om världen var som det brukar vara, men eftersom det fortfarande är en pågående pandemi så har den fått ställts in för andra året i rad. Och då frågar man, vastist oktoberöl? Var det rätt? Ja, jag kan inget tyska. Mucho bravo! Ja, det är en bra fråga. Traditionellt så är det Märzen, en mörkare lageröl som gjordes med lite mer malt och humle för att klara sommaren. Och sen drack man upp det som var kvar. I alltså man bryggde på våren då? Ja, i mars. Ja. Precis. Men sen har det med tiden blivit mer och mer ljuslager. Men eftersom det är höst och härligt i Sverige så tänker jag att vi provar det här lite mörkare idag som passar bra till och Claes, maten. Vad gör du? Har du sett den här? Ja. Livets bästa tips till risotto, till att steka kantareller. Det är vitlöksgaffeln. Skala en vitlök, sätter på en gaffel och sen använder man när man rör om i svampen eller när man gör sin risotto. Milt parfumerat. Bra. Jag bjuder på den. Mycket snyggt. Vi säger, fast det är ju ni som ger inspiration till hemma oktoberfesten. Mm. Vad är det som äts till då, Claes? Det är musslor. Och nu ska jag visa hur snabbt och gott det här är faktiskt. Det här är en medelstor gul lök. Varm olja. Mm. Pang, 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 pang. Det har gått 10 sekunder. Kronhjulskärka, tärnat äpple. Mm. Och det som är knepet nu är att man ska få smaken från löken och äpplet. Och alltid när ni lagar mat, då ska man få in sältan från början. Så salta så mycket som ni tror det kommer gå. Är man lite feg, ja men kör halva. Och det är bara lite fräs på det här. Och nu redan nu när jag har så knallvarm olja, så har ju den redan blivit glansig. Är det 30 sekunder nu? Ja. Ja. 35 om man ska vara petig. Blåmusslor, det är ju världens bästa råvara. Det är så nyttigt för haven, nyttigt att äta. Rätt i. Och då måste man ju rensa och man måste blötlägga dem lite grann så man får dem i ordning. Mm. Och nu har vi ju sältan från saltet och man får ju massa mineralitet i det här. 50. Märzenöl. Hälften vatten, hälften öl. Ja, du ångar upp det i öl. Ja. Det är inte så dumt. Vad tillför det? Då får man smak. Och här är knepet då. Att man inte håller på att fega nu. För tänk er ifall man gör som en tryckkokare. Mm. Så nu har jag maxat den här. Och sen sätter jag liksom trycket på här, så man liksom höjer. Och nu känner jag liksom hur det börjar skaka nästan. Ropa när den är klar. Så testar vi Sannas första öl så länge. Så provar vi första ölet från Ängöl i Kalmar. En Märzen, eller en höst, vad heter den? Oktoberfestlig Märzen kallar de den. Det har vi. Det var inte den som Claes hade nere i... Det var det. Det var samma. Det är samma. Mm. Cool. Ganska klassisk. Ja, det är jätteklassisk. Ja, mm. Precis. Karamell i malt, en liten grön örtighet. Inte så dum. Jag tycker snabbt vi går vidare till nästa från Omaka här i Stockholm. Bretzel kallar de sin oktoberöl. Bryggare Hedda är skolad i Tyskland och gillar klassiska tyska ölstilar. Lite maltigare. Är det många tillverkare som gör just bara också bra oktoberöl? Ja. I Sverige och de svenska hantverksbryggerierna är nästan 40 bryggerier som gör en egen tolkning av oktoberöl. Och man kan göra det på olika sätt. Många gör Märzen. Hylje i Malmö, som vi ska testa nästa, har valt att göra en Weissenbock. Alltså ett veteöl, men fortfarande med en lite mörkare och karamellig malt. Men får också en helt annan rondör och fyllighet. Lite bättre än vanlig Weissbier. Mm. Ja, absolut. Jag räcker upp handen lite nu. Kolla här, nu får vi filma rätt i. Ja. Nu har de börjat släppa lite vätska. Och man ser att de börjar öppna sig. Och det är jätteviktigt när man rensar att man kanske skrapar dem lite och kanske rycker av det här lilla skägget som sticker ut. Och redan nu börjar de öppna sig. För att se om de är bra eller dåliga. Ifall de öppnar sig så är de ju, så har de levt och sen har de dött. Nu gör jag en liten fuling och bara provsmaker så att jag vet att sältan är lagom. För kommer ihåg, sältan ska in så tidigt som möjligt i buljongen. Mm. Äpple, krondill. Mm. Vi snackar en minut till. Nu är vi färdiga. Och då provar vi det sista. Då tar vi det sista. Då håller den och då är det alkoholfritt. Det finns inte riktigt någon motsvarande alkoholfri öl. Men det här är en äppelsider smaksatt med humle. Så den får en liten bäska och en lite sötare är den eftersom den är alkoholfri. Men funkar ju jättebra till sötman i musklerna. Nej, verkligen. Är du klar, Claes? Ska vi kolla? Det tog jättelång tid att göra den här. Det är helt sjukt alltså. Det går för långsamt här på fyran.
Nej, men de är ju nästan färdiga. De är i princip halvvägs. Men vad har du till där? Det var kantareller. Ja, det är kantareller och det är lite gräddstekta små kantareller. Och det är så gott att köra lite surdegsbröd som man kan skicka in i ugnen. Precis som de är, bara tärna eller skiva. Och tänk vad som händer med oktoberöl nästa år. Det kommer vara en galen. Du menar oktoberfest? Ja. Ja, på plats. Förstår du? Ja. Då är det klackarna i taket. Det har varit inställt nu i 2 år. Då. Ja. Ett normalt år går ungefär 8 miljoner liter öl under festen. Jag tror att det blir mer nästa år. På torsdagen, men vad händer på fredag? Ja, Claes, nu har du 40 sekunder för att få upp det där långkoket. Och här har vi det liksom. Och grejen är att det som är så fint det är att man när man serverar det direkt ur grytan så här. Mm. Ja, tack. Så jäkla trevligt. Vill du ha en liten musta eller? Ja, hemskt gärna. Det är svårt att äta om kocken hela tiden har grytan framför. Håller på juvelerna. Mm. Ja, men vet, att få de här lätta fräscha och koka inte för länge. Undrar att du tyckte det här är klassiska. Det första, lite, också mer lite örtigare. Det är för att man är, tyckte du om det här? Ja, eller vilken då? Jag tyckte den mest första. Om den alkoholfria. Shocker. Mm. Jag tror vi ska säga hej eftersom Claes tog så lång tid på sig att göra sina sin rätt. Nej, men igen alltså. Så vi ses imorgon. Musslorna var fantastiska. Bra jobbat Claes och Sanna. Tack. Skål.